Hej och välkomna till YouTube-kanalen Vardagsprepping. Den här gången tänkte jag göra någonting med en omniung faktiskt. Jag hör alltid den här frågan. Vad använder ni för recept i omnien? Vad är det för speciellt? Vad ska jag använda? Vad ska jag göra? Omnien är ju en ugn. Och en ugn är alltid en ugn, som de brukar säga. Så du kan göra precis det du vill, som du gör i en vanlig ugn, kan du göra i omnien. Skillnaden är ju begränsningen på storleken på den och att det ser ut som en sockerkaksform. Så idag tänkte jag faktiskt bevisa det och testa en grej som inte jag har gjort tidigare. Jag ska göra småkakor. Jag ska göra någonting som heter kolasnittar med flingsalt. Frugan hade gjort en dubbelsats där inne som hon gjorde i ugnen, så jag tog en faktiskt och snodde en tredjedels degklump av den och tänkte grädda dem i omnien, så vi ser hur det funkar. Receptet finner ni i beskrivningen på filmen. Det är från Fredriks fika. Till min hjälp, som jag sa, ska jag ha en omniung som ser ut så. Jag kommer även ha deras perforerade ugnsplåt. Som värmekälla blir det en Trangia med brännaren Storm. Det är också ett test av brännaren faktiskt. Jag har även skurit till bakplåtspapper som funkar till den här perforerade ugnsformen. Så häng med mig på ett experiment som heter duga, där vi ska testa om en ugn verkligen är en ugn. Häng med! Så. Då har jag förberett med att rulla degen, smördegen, och gjort dem i två halvformade. Som ni ser, nu ska det plattas till med en gaffel. Och sen ska det på flingsalt på de här och sen ska det ut och gräddas. De kommer smälta ut ungefär till det dubbla av detta. Så jag hoppas det kommer funka. Och som sagt var, bakplåtspappret är bara vanligt bakplåtspapper som jag har skurit till eller klippt till. Så passar det här. Oj, där delade sig. Tur att den inte är gräddad redan. Så. Det blir inte de finaste kakorna, men vi ser det som ett experiment. Och så ska det på lite flingsalt. Det var ju som sagt var kolakaka, och kola och flingsalt gifter sig ju väldigt bra ihop. Frugan sa att hon använde för lite flingsalt, så jag får häva på lite mer. Så, då får vi se. Nu kommer jag att flytta ut, så får ni hänga med. Så ska vi se vad vi kan hitta på. Som sagt var, ungefär en tredjedels sats är detta. Jag fick ta bort liten bit deg från varje. Ungefär en sådan bit. Jag vet att det är för platt, men jag vill inte att det ska gå in allt för mycket. Så det är därför jag har tagit bort dem. Så då återgår vi till gräddningen. Nu har vi tagit och flyttat ut. Jag kommer faktiskt att göra så att i en normal ugn så börjar man med att värma upp ugnen, och det ska jag även göra här med omnian. Så jag kommer att starta gasbrännaren och sätta dit alltihop utom plåten med kakorna. Men värma upp allting annat så att det är lite upphettat. Så det får ni vara med om här. Så börjar vi med underlocket. Värme skölden, eller vad man ska kalla det, den som gör att värmen blir varm och inte bara blir skållhet mot ugnen. Värmeplåten, eller vad man ska säga. Här kommer formen, själva ugnen. Och där kommer locket. Men vad är det jag har glömt? Jo, jag har glömt att starta värmen. Då gör vi det. Startar vi. Okay.
Det jag använder här är en Trangia Duosal kök 25. Det är den större delen, större köket. Ihop med en brännare som heter Storm som släpptes nu våras. Så det blir lite ett experiment här, för jag har inte bakat direkt mycket mer än en sockerkaka med den här brännaren. Nej, det är ju, det man bör tänka på med den Omnia, det är ju att det är ju begränsat utrymme, men allt annat i princip kan du göra med den. Så, då har vi kommit upp i 100 grader, det ska komma upp i 150 grader. Jag har ju termometer på min som ni ser där. Den är ett hjälpmedel. För mycket av det går ändå på känn, men du har ändå ett hum om hur mycket temperaturen är i Omnian med hjälp av en sån. Så jag tycker det är ett hjälpmedel. Men man får ändå hålla utkik och tänka på värmen. Så man inte öser på med allt för mycket. Sen är det ju som så. Allt hänger på värmekällan. Det är ju som olika ugnar har olika temperaturer och olika egenheter. Så är det även med gasbrännare eller spritbrännare som du använder till det här då. Sådär. Nu har jag tyckt att jag har värmt upp den tillräckligt. Nu ska jag ta och sänka lite till för säkerhets skull. Så. Så sätter vi den. Och så startar jag en klocka för att hålla lite koll på tiden. Och alltid när man håller på med gas till Omnian, för den här går även att använda till elplattor som är specifikt, inte induktionshäll går däremot inte. Det blir inte bra. Men just gas, så blir gaslågan väldigt, väldigt varm, så man får ju se till att inte ha allt för hög temperatur på den. Just nu är det i locket här 150 grader. Så vi får se. Jag har varit på i strax en minut och enligt receptet så ska det vara 175 grader i 10-12 minuter. Så jag sänker lite här, så får vi se. Det är bättre att det tar längre tid och blir bra. Då ser vi att det funkar. Och som ni ser också, så funkar Omnian ypperligt bra på det här. Ni har de här grytstöden som den funkar på. Men det är ju inte meningen att ni ska sitta och vänta på att det här ska bli klart, så ni får helt enkelt invänta nästa. Den kommer här strax. Så nu har det gått 8,5 minut. Nu ska vi se hur det ser ut. Den har börjat svälla ut lite, men det är en bit kvar. Nu kör jag på rätt så låg temperatur, så det är ungefär 148 grader i den. Så vi kan väl öka lite, så får vi se. Men det ser lovande ut. Jag kan säga att doften är ju underbar som kommer. Nybakta småkakor. Mums. Men vi återkommer, så får vi se. Så, då ökade jag temperaturen lite på den och var uppe i 170 grader ungefär en liten stund. Så nu så ser de faktiskt börjat bli riktigt fina, som någon minut till. Så var det bra. Så 16 minuter istället för 10-12. Så jag kunde ha ökat lite mer, men det är sånt man får testa sig fram. Så strax så ska vi se när de är färdiga här. Nu stänger jag faktiskt av. De ser riktigt fina och smärga ut, lite gyllenbruna. Ingenting som har åkt ut allt för mycket. Så nu tar vi ut dem härifrån och lägger dem på brickan. Så. Det har verkat funka jättebra. Nu ska jag hämta någonting att dela de här på och sen får vi svana och sen får ni vara med på provsmakningen också. Där har vi dem. Nu har jag ingen kniv här, för jag vill inte skada plåten, så jag bara delar dem lite hur som happ faktiskt. Nu är det ju bara moralboost och det är en liten bit, men för att visa så att se att det verkligen funkar.
Och som sagt, nu har jag en bröd kniv. Och det är för att inte skada plåten under, så jag vill inte ha en vass kniv till detta. Och detta görs ju alltid smidigast när kakorna är varma. Att man delar upp dem. Så. Nu kommer jag plocka in detta för att svalna av. Och så får vi se ett smakprov sen. Men det gör vi faktiskt inne. Till en kopp kaffe. Har tagit min kopp kaffe. I en vardagspreppingsmugg givetvis. Och kakorna ser ypperligt bra. Det blir inte jättemånga på en tredjedels deg. Men perfekt för en liten fika på 3-4 personer. Som man kan smäcka i så få några lite över. Så summan av det här. Det går ypperligt bra att baka kakor i Omnia. För att bevisa det. Frasiga kolakakor med uns salt på. Funkade jättebra. Och det enda jag använde, det var Omnias bakplåt med perforerade bakplåt, tror jag den heter. Och jag hade skurit till bakplåtsplattor för att funka över. Och sen en Omniahund. Spisen jag använde var en Trangia Duosal 25 storlek. Det är den största storleken. Ihop med den nya Trangia stormbrännaren. Så var inte fega. Använd Omnian som den är tänkt. Som en ugn. Så ta alla era recept ni använder hemma. Anpassa dem till ugnen. Och grädda på. Eller tillaga. Fram tills nästa gång. Preppa lugnt. Och glöm inte vattnet. Nu ska jag njuta av mer kaffe. Och mer kakor. Hej då!